25 000. En centimeter, 250 meter. Precis. En bit alltså. Ja. Centimeter ungefär. Två. Ja, knappt en halv. Ja. 400 meter kör vi om det gör så ser vi ju. Ja, vi ska väl väg ner till vänster eller vad? Så nästa angivet sen. Ja precis, vägskäl till södra. Siktigt dåligt där, men jag går. Nu ska vi ner till vänster. Vi har kört 500 meter, så då är det väl den första vägen där. Jaha, fan ja! Det var det där vi skulle med. Ja, det var det. Var det där vi skulle med? Nu har vi backat vid kyrkan här. Jaha. Kyrkan är ju där. Jaha, oh jävlar. I teorin var det ju första vägen till vänster om man ska lita på kartan. Ja precis, men det ska man inte. Men det är ju som det är med det ibland. Exakt. Men vi är ju höger ner här också, precis. Ja, men det är inte säkert att det står med på. Nej, det är inte. Sen ska vi ost om te till Björket, och det är mitt för ett hus om det nu finns kvar. Och det är lite mer än en centimeter där. Ja, rakt söderut, men hur fan här stämmer det ju jävla dåligt. Det är ju två vägar helt plötsligt. Men det måste ju vara... Måste det vara ner dit? Ja, det tycker jag nog. Ja, det tycker jag. Återigen, man kan lita karta. Man är rätt ny karta. Den andra vägen står inte ens ner. Det är båda små grusvägar med. Men det blir ju... Alltså... Jag sa ju ost. Nej, det kan ju inte vara den. Den går ju parallellt med mostfrån. Det är ju inte den. Ska det då vara ett hus? Eventuellt. Det huset som ligger där måste ju vara... Det ska ju vara på väg rakt söderut snart. Mm. Det är ju inte på den vägen i alla fall. Nej. Ser man ju där. Ja, eller så är vi... Ja, vi ska dit ja. Ja, vi måste nog. Vi har nog kört lite långt här. Mm. Ja, för där gick ju den in, förmodar jag. Den kan inte ha varit rätt. Det är den jävla svängen där. Och nu är vi uppe vid sågen och här är ån. Det är blå där. Ja, men vi var inte långt uppe nog i alla fall. Vi var ju ända vid kyrkan. Ja, vi såg kyrkan, men det är nog att man ska nog svänga. Skulle nog köra lite till. Det är nog lite lurande. Vi nollar den. Med ett ord. Ja, precis. För det är ju ungefär... Ja, det är ju en miljard lägen någonstans nu.
Det var 105. Nej, fan, vi räknar därifrån. Ja. Det är ju rätt så... 2,5 centimeter. En och en halv till 105. Till ja, dit. Men den hade vi ju. Ja. Ut till vägen. Och från den till vägen så är det lite mer än en centimeter. Alltså det är 2,5 härifrån, så det är 500 meter. Det är 500 meter. Ja. Ja, det var inte långt upp nu. Man skulle nog se kyrkan fast kört lite till. Mm. Ibland är det ju bra att hänga med alltså en bäck där. Man ser att man kör på en liten väg så kan man ju se det. Och här är ju räcket, så där är ju förmodligen bäcken. Ja, och där går ju den vägen in. Den gick ju in så. Ja, exakt. Så kommer ju den ut. Där kommer ju den ut. Den ju. Den. Ja, men då är det ju den. Granadal. Ja, och vad var nästa angivelse? Norrfänk. Vägskäl. Söder. Ja, det är där vägen. G. I Olsagården. Ja, det är där vi är. Ja. Typ där bara. Och så ska vi ner sen på nästa, den här vägen. Ostibjörk. Där. Det ser lite skott ut. Det var väl inte en väg. Det måste ju vara. Men den går ju liksom alldeles för mycket tillbaka. Det var ingen väg precis förbi här nu. Nej. Alltså som går. Nej, det är en rätt liten. Man ser ju inte kröken. Det är ju frågan om man ska där. Jag tycker det. Alltså det är ju... Det känns... Inte här, för då skulle det gå in. Ja, det går ju rätt mycket ja, där, ju, där faktiskt. Just nu kör vi ju på det hålet. Så det är nog fan här. Vi har nollat där. Så där är det 9,5 centimeter. Knappt 400 meter. Precis 1,5 centimeter. Men vad står det där? Vägskäl? Syd-sydost mjölk. OK ska det ju vara här då. Nej, OK ska inte vara... Nu är vi här. Ja, ja. Och sådär. Så OK är där vi. 1,5 centimeter in på den här vägen. Ja, just det. Vi har inte kommit till den här. Nej, precis. Vad blir 1,5 centimeter i skala på 1,25? 3,25. Ja. Ja.
Men nu jag stängde i bara... Ja, den munnen. Men då, jag glömde skriva TK här. Vad är det? TK på 23, där vi slutade. TK 2. Ja, det blev ju det. TK på. Det glömde jag skriva. Ja, och då var det det här Sigvard. Var det? Ja, visst. Visst är vi. Då är den och då är vi Växjö, ost om Södergården. Ja, då ska vi rakt fram i en halv centimeter. Fan vad svårt det är att omvandla skalan sådär, ja, det är skitsvårt att lösa kärna. Men det var någon OK där som inte stämde, så fick vi ta bort den. Ja, det är ju 2,5 cm. Och det blir... 500-600. Ja, jo, men alltså, när det gäller vägskäl så är det ju med så här lite... Ja. Då är det inte lika petigt. Då har man ju nej. Att gå efter. Ja. Alltså i det minsta. Lite så. Den bubbelplasten här bara för stressen eller? För det hjälper jättebra. Nej, för jag har den när vi kör skisskörning. Då skriver jag bokstäverna ibland. Och då har jag den på benet. Då ska den inte halka runt. Så, så då har man linjen stil. Och då är ju mitt över köken där. På väg. Ja, det var det jag funderade på med om man ska köra det. Vi ska se vad vi är på väg. Vi är på väg nordväst, sydväst och det stämmer ju. Ja, jag tänkte det är en halv centimeter. Jag tänkte det var där det skulle stå 20 skjuta i så fall på något vis. Fördel, för hittar man den då, då vet man att man är rätt. Ja, jo men så det är ju... En OK finns ju alltid. Ja.
Inatt är svårt på något vis. Ja. Var det OK mitt för hus eller? Mitt för hus. Ja. Då lägger ju huset på vänster sida. Ja, borde vara nere, för jag antar ju att det är vägen. Ja, och i och för sig. Ja, då ska vi se om du tycker mig se en skylt där borta. Där borta? Ja. Kan det stämma? Det skulle vara pretty much straight. Mitt för hus. Norrby Björk. Då ska vi se en S Björket. Den ska vi S Björket. Det är lite som en idiot. Nolla, ja, där. Nolla där. Nu är vi... Där. Och så är det en halv kilometer till Södra Björket. Ska vi, ja, vi ska ner till samma korsning vi var i. Där har vi nog varit. Sydväst, det är nog där du har ringat in Ek, det tror jag, som blir sydväst. Den är ju mer väst, ja, sydväst. Den måste nästan bli där, för nej, väst. Nej, väst, sydväst, det är sydväst tror jag. Nej, väst, sydväst. Det borde du bli här. Det är ju närmst väg. Väst, ja, sydväst. Väst, men det där är ju mer... Här. Ja, jag tror att det är rätt rätt. Jag hittar ju. Men alltså, jag har en kompass här någonstans. Men vi ska ju hitta en väg som går in till vänster. Ja. Och snart ska du gå in ner till höger. Ja. Det är väl den där, för där går ju den in. Ja. Och där står ingen tavla. Nej. Det är ju en väg. Och sen har du ju den där, för att det är ju den stora vägen. Ja, det är där de har samlat. Där, det är ja, den där de där kommer ja. Ut, alltså. Där hade jag. Jag hade det. Ja. Fan. Fan, det är gett. Sen ska vi, se, då ska vi följa den här vägen upp tillbaka till vägskälet igen och ta höger. Ska vi tillbaka till någon.
liknande. Ja, men alltså man tänker och sen bara, det blir ju skit när det blir fel, men det blir så här, nej men jag är säker på att det är så, och då mår man skit på alltså, ja, för att, jo. Det man säger ibland klickar och får ett mot och sen där ska vara en nolla så kör man. Ja, vi nollar den del. Ja, vi ska 250 meter på den här vägen. Först och främst. Det var väl mer mellan den där böjlen och den där gick vi in där. Ja, precis. Ja. Det är ju typ här. Det är bra. Hur blir det då egentligen? Ja, den räknar ju 10 meter. Ja, då ser vi den. Okej, då ska vi väg på eller sidan om kullerplan, så fortsätter vi här i 2 centimeter. Fan vad svårt det är att omvandla, vad blir 2 centimeter och 500 meter? Det är ju därför Hulpa, ja, det är därför Hulpa har en tändare räkna om. Så det står i meter. Mm. Oh, det blir in här va? Ja. Vägkvällsfären. Och det har jag glömt kolla sen vad vi skulle efter det. Det var bra typiskt. Här är OK mitt för hus. Ost och nykvarn. Där. 1 centimeter. Det är bättre man får ett mindre mot än ett för långt. För då kör man ju förbi hjul. Ja. Nästa är man sakta ner innan. Om man nu kör lite fortare. Mm. Nu gör vi inte det idag. Men. Vi har kört snart 200 meter, så det borde ju typ gå av det huset. Det kan ju kännas så. Var kan man hålla ut lite? Ja. Ja, där står han. Adam. Smoken. Okej, okay, och då byter vi karta. Och nu är det fortfarande samma skala. Det var ju snällt. Ja. Genom Arni nykvarn. Ja, här det är ju alltså exakt samma ställe. Exakt. Ja. Och sen är den till OK, då är det mitt för hus söder om nykvarn. Då är det det huset där. Vi snackar 1,5 centimeter. Det är så mycket enklare än när man är iväg och snurrar. När det bara är, alltså när det är på millimeter om du ska in där eller om du ska köra runt. Så det är ju så. Med och så är det på typ med där. Och skriva bokstäver och man ska så nu. Nej, var ingen. Vad var det mitt för? Mitt för hus. Ja, mitt för hus. Ja. Det var mitt för. Skyltarna syns ju jävla dåligt. Men det är huset då klart. Där är det. Där. Och sen har vi en till OK, då är det hus ost om Södra Lund. Vad är det huset där? Och vi snackar ungefär 2 centimeter. Ja. Det är lite svårt när vägen svänger. Ja, man får ju räkna på lite då. Man får ju bara ha ett mot som är lite för lite. Exakt, och det blir ju då som det svänger lite. Man tar fågelvägen. Det finns ju inget värre när man kör för långt. Sen kör man, här vi kör lite till och leder, och kommer bara längre än sen vänder man och sen har man kört 500 meter i onödan som tar tid. Mm. Var det inte mitt för hus utan det var det hus bara? Ja, det var huset på den sidan. Nej, exakt. Det är mitt för ytterdörren typ. Ja, det var det inte, vad har vi kört? Knapp ja, men det kan vara lite till. Ja, ja det är ju Nej.
hus låg 10 kilometer. Exakt. Det var ju... Ja, det är ju 500 meter fågelväg. Men så stod det OK hus. OK hus. Men det ska ju vara två hus efter varandra där. Tre. Sen, eller är det tre? En, två, tre där. Men vi måste ju fan ha kört fram. Vi har kört 650 meter. Fan om vi missar den i alla fall då. Ja, det var första huset ändå. Svår att se. Ja, det är ju nästan lättare när det är mörkt. För då skiner det ju blått. Ja, det är ju alltid. Nu när det är alldeles för sömnigt att hålla på sömnigt. Ja, det får man ju. Ja, det är ju hus. Där borta är ju ett hus. Det är ju... Det borde ju egentligen vara detta huset om det är tre hus på rad. Ja. Det är ju absolut inget. Tre på rad, ja. Och det ska vara, det skulle vara det som är längst in. Ja, då är det väl det, ja. Det är inte heller. Det är lugnt. Ja, alltså jag är jättesäker. Det måste vara det sista huset. Jag tror vi gör så att vi hoppar över igen. Där var Olof. Jaha, så det var det? Ja. Lurigt. Ja, då var det ju stämmer inte med husen, för det var ju andra huset. Ja, exakt. Då vänder vi igen, ja. Sen ska vi vägskäl på syd-sydost. Så från den kontrollen så är det 2,5 ungefär. Lite drygt 500 meter. Jag här i morgon stod där. Så. Det är rätt viktigt att ha något med såklart. Och den är sista på den här kartan. Och sen så när vi hittar dit så får vi stanna till lite så inte skit strid. Ja. Men vi ska till vägen. Japp. Så har vi 550. Köra ut och komma ut, och där kan ju absolut stå skyltar. Mm. Men då måste ju vägen vara rätt. Nu är det ju en gammal. Nu är det gammal, det är 10 000. Vägskäl, ja. Sydostolfasfända, där är vi nu. Där är vi nu. Ja. Gräns. Ja, det är ju det sträckande, men det måste det ju vara. Ja, då står det gräns bäst. Ja, precis. Och där ligger ett hus, där gör det, ja. Enligt denna, ja. Det är en gammal karta. 200 meter, säger vi. 200 meter. Jag är rätt säker på att det där var en ytor. Ja. Där står de. IT. Där? Ja, de kan vara på
på en grusväg kan de vara på båda sidor, men har du på en stor väg med mittlinje får de inte vara på vänster sida. Okej. Okay. Då får man inte använda dem. Liknande glömde jag sagt. Ja, men du har den ju. Du fick den. Ja, det fick jag. Det är IT, kör nulagd väg 130 meter, det är nästa angivet. Skriv IT. Ja, det skriver man här också. Ja. Och så stryker jag den, ja. Så blandar man ihop den här. Mm. Det är ju att gamla vägen, om vi nu ska se, du har huset där. Vägen går ju ut så på gatan där. Nu är den ju klart mer rakt. Ja. Den har ju gått mycket närmare huset. Precis, så, men när vi kommer till den, då är vi vid 130 nästa. 30 meter, ja då är vi vid nästa och då är vi rätt på kartan igen. Ja, precis. Ja, ja, men det, ofta det. Kan man ju se i buskarna var vägen har kommit. Ja, man kan se, man brukar kunna... Ja, där ser man ju ett typ, för det ligger ju stenmur som ligger, ja, så. Så vägen har ju klart gått. Andra sidan stenmuren, där, ja. Ja, du ser ju det. Ja, precis. Ja, där har den ju kommit ut och vi har kört 110 meter på min tripp. Men då är vi kalibrerad. Här. Och så ska vi se söder. Här är vi. Och det är på ett ungefär 3,5-350 meter. Ja, och det ska vara i en högerkrök. Ja. Ja, men främst ska vi komma ner till en hyfsad skarp högerbrök. Mm. Och nu kör vi i den här då. Nu lägger stenmuren ner första vägen. Ja. Mm. Säger ju de erfarna, de ser ett hus som står snett mot vägen. Då är det nästan säkert på att det är något för. Ofta när man har byggt för så långt det längs med vägen. Ja, ja. Den är 50, ja precis, en halv centimeter ungefär tills vi ska till höger. Ja, 250 meter då. Mm. Men nu har vi ju klart kört lite där. Det huset, eller vad, så är det en halv centimeter, 250 meter. Ja, det är klart, men då ska vi nog ner, för vi nollade ju lite fel. Du nollade lite sent, ja. Ja, men då ska vi nog ner där. Fast det är ju sån där får man inte köra. Ja, då har vi varit lite slarvig. Har vi det i ryggen så brukar vi sätta in att det gäller i tävlan. Ja. Nu ser vi rätt snart, det är bommat så här. Jämbommat så här. Mm. Ibland skulle vi såg vi det var, oh, det var ner till någon liten korsning. Ja, det är en liten korsning nere där. Det ska komma en väg från vänster efter bara lite grann här. Ja. Vi kör snart 100 meter. Där var en väg.
eller? Har du, jo, men kan inte det vara, för det ska ju vara en liten sån här från det hållet också. Här måste det vara. Det har nog fan varit en väg. Jo, jo, det har det. Vi säger att det är så. Och så är det OK väg Norr Bolsvik. Och Farre väg här. I teorik är ju denna vägen svänga en halv centimeter. Skulle ju svänga vänster. Den här borta ju, ja det gör. Jag tror det man skulle med där. Jag tänkte det svänga ju hur. Och nolla är vi klar. Nolla, ja, vi är 250 meter ish. Gärna ska det vara lite sådär som man får luta sig fram och ja, ska det bli någon teknik att köra också. Och det ska ju vara en OK-väg. Där! Kan det vara den, ja. Söd. Okej, och sen ska vi nå en S-Polsvik. Det som du ser där måste ju vara den som går ner där då. Precis, som jag fattar så är vi här nu, men då måste vi köra tillbaka. Ja, vi är ju i en korsning. Ja, precis, det måste vara där. Då ska vi vänster i en mini halv centimeter. Ja, vi kör 200 meter. 200 meter. Vägskäl sydväst, Källberg, vad är det här? Där, vi ska upp på vänster. Nej, jag tuggar på pennan. Och så bara jag precis och så stämmer det. Fy fan vad glad man blir. Jävlar, alla deprimerade man också borde prova bil och inte. Ja, men det har man försökt mig att förklara för dem. Men det, Så, då ska vi upp till ett till vägskäl här då. Första till hög. Det borde vara så. Ja, det är där borta. Och sen är det då vägskäl 4 mm väst om du... Ja, jag tror inte vi ska... Ja, precis. Stanna på det. Jag tror inte vi ska in. Nolla där. Vägskäl 4 mm väst om Källberg. Nej, precis. Vi ska inte in här, utan vi ska fortsätta ditåt. Fyra. Vägskäl 4 km. Ja, vänta här då. Där. Vi kommer ut där. Vi är här nu. Ja, vi kom härifrån. Ja, där har vi är här nu. Ja, precis. Så det är den vägen. Den vägen. Och den ska vi inte in på, utan vi ska fortsätta till den här vägskälen. Nästa lite mindre väg. Ja, exakt. Och här snackar vi ju så 200 meter. Ja. Max. Ska de inte ha bara en väg? Va? Det var dumma som hört. Ja, 150, ja. Okej, då ska vi söder, järndämmen. Ja, precis, vi ska in på de här vägarna. Exakt, så det är och det är ju med 100-150 meter. Ja, då vet man ju där, man kommer till en sån, då är man ju på rätt väg. Ja. Det här är en stig, ja. Och så är det. Det ska komma en väg från vänster.
när vi står här i. Ja, där sitter vi och passerar. Ja, ja, ja. Då vet man att man är på rätt väg. Det är ju Kalle. Det är ju i den angivelsen då. I den? Ja, för ja, de måste där alltid stå i en angivelse. Så här kan man ju nolla. Då vet man att man är det. Ska vi genom Kåkällberg? Då ska vi alltså fortsätta här och inte svänga åt till vänster. Nej. Men det är direkt efter, pretty much, vänstersvängen. Så är nästa angivelse då. Så det är precis de här vägarna. Kört ner 100 meter. Nej, men det är inte långt emellan. Var det en väg där? Nej, den var till höger. Ja, och den var ju tvärnden om mig. Ibland kan det vara bara om du kör ett skola. Då står du Sandström och kompar. Ja, ja. Är det, in, det är ju en väg. Det är där. Ja, då är vi där genom Kåkällberg. Yes. Sen ska vi söder om Bet Kjellberg. Då ska vi ju ner. Fan blir det här nu. Men då ska vi ner här ju på den här vägen. Ja, vi måste ju. Så vi ska tillbaka där vi var sist. Vi men då ska vi ta den som var inte här. På en väg. Fast den blir ju till vänster den här gången. Här har vi en passage som heter Maddi. Vänta här nu. Skulle den vara vid den angivelsen? Nej. Ja, vi ska släppa från dig Sandsformationen. Om de ska förbi, det är inte säkert, finns det ingen angivelse, kanske ska ha den på ett annat varv. Ja, men det är det jag menar, för nu ska vi se. Vi var ju rätt där, där var ju där den. Där var den passeringen, ja. Ja. Och sen. Och den vänstervägen var ju den där de kom ifrån. Ja, precis, ja, men då ska den, då var den. Där jag nollade. För genom K är ju här. Ja, det är ju. Så då var det nog den då, ja, som var den. Ja. Precis, så då ska vi ner här och sen ska, vänster. Ska komma ner på den stora vägen. Precis. Efter men den här skrev kring vi den nu? Jag skrev den, Martin. Ja, ja, den ja, är ja, men det, ja just det. Då ska vi ut den stora vägen. Mm. En större väg. En större, en väg. En väg ska vi ta. En väg? Ja. Och vänster. Vänster. Vänster? Ja. Vänster är den punkten där stortån sitter till höger. Ja, det kan vara den har tummen till höger. Precis. Och nu ska vi på den här vägen en centimeter. Så 500 meter. 500 meter, det är ju långa mål. Ja. Så är det fel. Det ska till och med vara lite längre för det var inte B i Kjellberg, det var E. Det är kanske 500 25. Ja. Ja, det kan ju vara värt att göra. Det är ett hus på vänstersidan annars. Ja. Kan det vara. Då borde det vara nere i det här. Om jag inte kört med 300 meter. Nej, det kan inte vara det. De skyltjärer här. Ja. Var det intuition eller visste du det? Ja, lite visste det. Men det är ju att de har gjort en vägrätning där. Ja, ja. Att det är en knute på kartan. Precis, men då är vi ju där vi ska vara här nu vid den angivelsen. Då ska vi ha den angivelsen. Ja. Och det var en P tror jag. Kolla. Det är P. Det var ju röd ju. Vad fan.
Det är här man börjar bli desperat. Ja, då ska vi genom E1 i Källeberg. Alltså ska vi köra vänster. Det ska finnas en väg in till vänster där upp. Och det ska inte vara långt. Och vi har ju inte kom... Nej, just det, så är det. Vi ska ju vara innan något annat är en halv centimeter knappt. Ja, för det. Ja. Då borde vi vara här. Det vänder väl in på inuti här. Ja, tycker det. Jag. Märker vi om det är katastrof på detta. Nolla den, ja. Vad sa jag? Det var knappt en halv. Lite mindre än en halv centimeter. Det kan inte vara rätt. Tomte? Två? Tror vi att det är längre då? Längre ner på den vägen? Ja, lite längre. Det kan nog inte vara, men detta ser ju inte ut som att det är. Visst, det har gått en bil eller något, men det är... Jo, men det är ju en buske där man tänkte sig att det kanske som hos Hjärt, liksom, att det är en liten dold väg. Ja. Som var den lilla där. Ja. Kan ju vara det faktiskt. Jag tyckte den här huset kom lite. Ja, jag kommer inte ihåg vad vi mätte till den. Det kom det var lite dit. Jag mätte aldrig väg till huset. Precis från knölen här på vägen. Nej. Och vad tror vi att det är den knölen då? Nej, den knölen där. Ja. Ja. Då är det ju... Jag håller med från huset. Ja, precis. Det är nog en halv centimeter till när det, är en, det ska gå en väg, en liten väg ner till vänster. Totalen till dit vi går. Det blir 2 centimeter på vår väg. 2 centimeter? Ja. En jävla kilometer. Så långt kör vi väl inte? Nej, jag tycker inte heller det. Men det kan ju ha varit... Eller ska vi in och köra den i gang till den jävla snårbåsen? Det var det. Har vi kört
430 meter hit. Vi hittade ju... Det här vi var, 430 meter. Det är ju knappt en centimeter från det. Så vi är ju... Skulle typ det huset... Och så ska det ju komma ett hus. Eller det är inte, det är mer än en centimeter där emellan. Mm. Och vi har kört om 450 meter. Vi ska liksom tillbaka ut den vägen vi ska hitta. Är det där vi ska in? Det är där vi ska in. Så vi ska ju alltså hitta en väg. Gå till höger. Efter en skarp högerkrok. Ja, det är ju en korsning här. Ja, precis. Där är det ju. Det ska ju gå en liten väg ner till vänster. Så vi måste ju köra rätt mycket till här och med tanke på kartskalan stämmer. Ja, men det var jag som tänkte ja. Helt fel. Här så ja, det måste ju vara den. Att de har rätat ut vägen där nu. Ja. Så det lilla huset uppe på änden, vi var där. Ja. Nu är vi där. Ja. Och vad skulle vi vara när vi kom ut? Den höger. Nu får ni att det är där. Ja, men en halv centimeter. Typ 200 meter. Ja, säg 200 meter ska det vara en väg upp här. Inga hus. Ser vi ett hus har vi kört för långt. Ja. Det kan ju se. Ja. Det här känns helt rimligt för resten. Mer rätt än vi missade den. Ja, exakt. Då är det ju precis upp där och det är bara en liten bit på den angivelsen. Ja. Ja, vad ska vi säga? En tredjedel centimeter. Ja, har vi kört 100 meter. Den kommer gå upp så och sen blir den skarp sväng till vänster. Ja. Yeah. Var det någon ok eller någonting här inne? Nej. Det är lite värdelöst. Nej. Men det borde ju ha en varm passer. Ja, ah, vi är ju skarpt vänster. Då är vi i tippen där nu. Ja. Då är vi alltså där. Sen ska vi följa den ner och sen ska vi genom Kåtkällberg. Vi följer den ner och sen vänster. Ja, ska vi ta en vänster. Ja, det var ju här Sandström och de kom när vi kom. Ja, ja. Det gör ingenting om man kör bara stängt. Kladdar det här på? Ja, men det fanns ingen angivelse. Nej. Eller jag gör eller, så kan han... Eller vänta här nu. Det måste jag tänka. Förlåt. Vi var där uppe. Och jo, vi sväng... Jo. Ja, och så blir det ju. För vi har kört lite ner där ju. Ja. Ja,
hem. Ja, för det är ju inte alltid man kanske ska ha dem. Nej. Nej, men då ser vi ut till sidan. Okej, då ska vi... Vänta här lite. Ut till dig. 3 millimeter norr. Dit och vi mötte dem då, och så ska vi vänta. Ja, men det var ju där. Ja, nu är vi på vägen här. Nu är vi här igen. Ja, precis. Vänta här. 3 millimeter av Tornaberg. Det är dit vi ska. Ja, precis. Så då ska vi köra tillbaka. Vi är här nu. Ja, just det. Ja. Nu ska vi ner till... Och ska vi köra förbi där vi körde. Ja. Ja, då ska vi ner till den som svänger in här. Det är ju den jävla skylten som står innanför där. Fanns den angivet som ska ha den två gånger då? Ja, det borde ju vara för det. Sen hade det ju på vad de har satt för att stryka upp ett produktfel. Jävla fipplarna som vi håller på. Men så det görs ju för att försöka luras. Ja, exakt. Fast det måste ju ändå stämma. Ja. Det får ju inte vara. Nej, alltså det ska ju stämma, ja. men det kan ju vara, bli rätt löst. Det kan vara hårfint på millimeter om man ser det på kartan och hänger med. Precis. Vi skulle ju svängt vänster innan. Ja, men titta. Ja, nu ska vi se. Nej, nu är det här. Tornaberg har vi inte fattat kunnan. Nej, men den... För nu är vi här. Det var den vägen som gick. Men vi skulle ju inte varit där förra gången. Nej, vi skulle ju stanna. Vi skulle ju svänga in där. Nu fick vi det att stämma förra gången. Jaha, du har Tornaberg. Mm. Norr. Mm. 3 millimeter norr. Om A-et, ja. Så den lilla rödkutten där. Och den har vi ju inte haft där. Nej, vi har inte haft den. Så det är bara att stryka P-et, var det va? Ja, stryk det. Får man ändå, om vi stryker ja, det själva? Om man kryssar det så. Ja, just det. Det så är det helt okej. Det M stämmer ju, men nu ska vi ha P då. Det borde ju vara så precis. Ja. Okej, så. Och ska vi söra dem, eller hur? Ska vi utan fortsätta på den? Nu ska vi till lilla huvudet. Angivet så här, det ska vara den är strax efter ett chips. Efter den jättehögen här. Ja, och typ mitt i den. Fortsätter vi här. Hej!
en centimeter, då ska vi svänga vänster. Det kommer en gråsning där. Efter 500 meter, ja precis. Ja. Och då ska vi svänga vänster ut på den vägen. Efter det har vi en OK sen. Nu ska vi vänster och köra en halv centimeter. 200 centimeter? Ja, precis. Säg 200 säkert. Ja. Och det var en OK? Nej. Nej, men den efter det är en OK sen. Ska vi det en bit? Det är... Åh oh, gud, det är svårt att mäta. 1,5 centimeter fågelvägen, men det ska gå inom mig på vänster. Om lite, plus. Ja, om lite mindre än 1 centimeter ska det gå en väg ner till vänster och vi ska hålla till höger. För långt för trippen eller motorn stämmer inte riktigt. Ska man dra? Ja, 3 mm sydväst om y. Nej.
om inte det ska vara den vägen. Hur ser det ut på nästa karta? Går det in en väg? Som genom pin. Där får vi komma upp. Så det är ju hus där ju. Där? Ja, det måste ju vara där vid 20 bågar. Ja, det blir det. Det har blivit. Det är ju sekus, ja, en halv centimeter lite snåla på det. Ja, 200 meter. 200 meter. Jag nollar det. Ställa om järnsälarna. Ja, det blir alltid att man sopar förbi. Genom 70 har vi varit. Den nästa är genom A. Och det ska vara på vänster sida mot gräsen. Ja, så ska vi ska inte ha den. Den är här. Nu ska vi genom 35. Och det är upp där. Ja, då när det är sträckat bli... så är det tänkt väg. Ja, då är vi upp. Ja. Och det borde ju rimligtvis bli en O. O som är Olof. Han har ingen tryckmätare för den går inte att... Genom O i bo. Och vi ska höra vänster, ja precis. Det blir en kalle. Det är lite kallt. Genom, tycker du här nu? Men nu svettas jag för det blir lite stressigt. Genom bo, då ska vi upp där igen och ner genom 70. Vänsterkrök här. Då är det 25 000. Och husen ligger där så den måste ju vara typ där. Där, rätt precis. För det ska ju vara samma som den här andra då. Precis. Så har vi en OK mitt för hus, väst. Och tur i bordet. Det är fan inte långt för det är 25 000. 25 000. Sätt en peng på att det är det gråa huset där eller blåa. Jag sätter inte emot. Där
sa du? Det var jävla svårt att se. Kör fram lite. Ska jag dubbelkolla så det är en. Ja, 90. Ja, det var rätt. Vi har satt en lamp i grej. Sen ska vi väg själv. Nordost. I Kullen. Vi ska upp till en stor väg. Och det är fågelväg. 1,5 centimeter. 25 000. Nej, men det är bra träning. Ja, det är det. Norr 152 om 8, norr om 8 där, så upp dit ska vi. Och det är 1,5 centimeter. Rätt här. Ja, knappt. Det var... Det är angivet så där. Kan ju vara när gick jag. Kan vara. Eftersom det inte är mittlinje. Nej, och sen där gick ju ner och man såg en gammal gräsväg som inte är körbar. Ja, vi var på 300 meter nu. Ja, vi är här på 300 meter. Sen då? Ja, sen då. Ska vi väst, sydväst? Om och runt. Vänta. Väst. Sydväst. Ner. Vi fortsätter på den här vägen. 1,5 centimeter. Säg 1 centimeter nu då, 250 meter här. Det är bara lite osäker på om den kommer. Det gick ju det kanske då. Var det? Ja, jag bara blev lite fundersam. Där går en väg in till vänster. Och det ska det göra här också. Jag är säker på att vi ska in där sen på nästa gata. Ja, exakt. Så är det ju ost om A är vi här nu. Här är vi. Ja, precis. Ska vi köra ner. Men vi ska ju genom två. Vi ska ju inte in här. Ja, det är ju det som är lite kåkat. Men jag kommer ihåg hur det ser ut. Men vad kommer det? Vi är här, vi ska genom två. Ja, genom, det är samma där. Då är det väl vi skulle ge vägskäl, väst i väst här. Nej, inte vägskäl, bara väst i väst. Jaha, nej, det var jag som var fel. Och sen, ja precis, vi ska fortsätta. Du skriver ut. Ja, precis. Så, ja. Sen har du lagg någon där nere.
Så skulle vi ut där vi kom nu och där skulle varit en passer. Ja. Men då så är här, alltså, är vi ju, här är vi ner där och nollar jag det. Så ja, är vi gör det. Två. Sydväst. Ja, det är ju sydväst. Samma där. Ja, precis. Det är samma. Yes. Och sen ska vi fortsätta på den här vägen. Vänta lite här nu. Ned där. Okej, okay, vi ska. Det här är 25 000 sparar nu. Och då ska vi köra 2,5 cm och då ska det vara en väg som går in till vänster. Som vi ska in. Som vi ska in. Och vi ska passera en väg innan. Ja, precis. 500 meter plus. Så typ 500 meter borde man ju kunna se det där. Men då, ja. För det är inte första till vänster. Precis, och det blir hårnål vänster med. Den ska inte vika utan vi ska ta den som går 45. Den ska gå längre. Det är också bra att veta. Ja, vi kör 500 meter. Det är den ner där. Som alltså. Går då ska vi till nästa vänstersväng och den kommer här snart. Ska vi köra in här en kan man säga en pyttebit. Det är en halv centimeter. Ja, så då är det bara en angivelse. Den finns inga vinkelskyltar eller passerar. Jag kör på västra. Då ska vi iväg själv. Där. Ja, det kommer väg. Ja, det kommer en väg in till höger efter en halv centimeter säger vi. Och det ska vara ett hus till vänster. Ska vi ut där? Ja, det är samma. Nej, 8 mm är där har du. Nej, vi är där nu. Ja. Ja. Och det är ju den vägskäl söder om det är Fridberg. Det är ju den. Ja, det är en motor som inte stämmer 8 mm. Men jag är övertygad om att vi går dit. Ja, det är ju närmare en centimeter en halv. Ja, ja, säg okay. Väl stor det där i alla fall. Ja, det hade vi gärna, okej. Okay. Vi här, vi... Då ska vi ner där. Ja, till stora ja, då ska vi ner där. Ja. Här. Där. Då ska vi köra höger till väst om Lindeberg. Och det blir ju ja, då ska där, vi där vi den inte ska vägen in. Gick. Nu ska den gå snitt in. I höger. Fast inte tillbaka. Det är verkligen enkelt. Det är samma grej, nu blir det hårdnål lite höger och vi ska få 45. För vi ska in på den vägen. Busigt, det är, men det ser på kartan, den går snett in, men det gör den inte. När du kommer bara till så kommer du se att vi kommer göra en rakt in och sin vänster, så det är hårfint. Kör nöjla iväg 65 meter. Sväng höger och kör 25 meter och går till kartan. Då är vi ju där. Då kommer den där så har ju vägen gjort. Ja, vägen. Så. Nu svängde vi ju, nu var det ju nästan 90 grader in från vägen och sen svängde vi ett, så det är som att säga jävla lurigt. Precis, men då är vi karträtt nu då. Vi är karträtt här, ja. Ja, vänta här nu då. Det är Lindeberg. Nå. Vi ska upp där, då är vi på den här vägen. Ja. Vi är här, där vi ska vara.
Ja, och då ska vi köra rakt fram så en liten sväng till höger och sen är det precis i en höger knick. Jag ska först komma i en höger med en vänsterkart och så ska vi se höger med en höger. Ja. Husen ja, ligger där. Ja, det är den där. Det är den vänster som gick i höger. Den kändes mer som... Ja, om man ser ju med att se en klump hus där som slutar ju den vägen. Ja, visst. Då är det, ja precis. Då var vi på väg rakt upp där, men då svänger vi ner där. Och nu ska vi, ja, vi ju där, ja, till en högerknyck då, och det är 1,5 centimeter, 25 000. Så 300 meter. Knicken. Jag har hållit upp med det här. Det här mäter ju höger och meter i huset, så det är ju rätt en del. Ska man nu? Ja, det är väl lika bra att vara. Ja, ja. Ska man nu ändå mäta så? Och ha nytta av det, så det är klart att jag vill nolla på ett ställe. Det känns ännu mer